Jeanette Wintersons nya roman Frankenstein är som titeln antyder en spin-off på Frankensteins monster. Men framförallt är den analys över detta att vara eller inte vara en människa. Den utspelar sig dels i år 1816 då vi befinner oss i ett sommarhus tillsammans med Mary Shelley, hennes make Percy Shelley och poeten Lord Byron. Vännerna diskuterar politik och filosofi. Men förutom det så börjar historien om Frankensteins monster ta form i Mary Shelleys huvud. I bokens andra spår befinner vi oss i en förmodad nutid. Vi följer den transsexuella läkaren Rye Shelley som inleder en kärleksaffär med Victor Stein, en forskare med fokus på evigt liv. Tillsammans med ett annat gäng radikaler vars vägar korsas av en rad olika omständigheter så utforskar de människans lidande. Kan vi med hjälp av artificiell intelligens helt slippa lidandet? Eller är lidandet det som definierar oss som människor? Och vad skiljer egentligen en människa från något annat? Winterson lyckas på ett smart sätt väva samman nutid med dåtid och har skrivit en queer-roman som är både mångbottnad och oerhört underhållande. Den här boken handlar om Edith som åker Viking Line, alltså den här färjan, fram och tillbaka mellan Finland och Sverige, Helsingfors och Stockholm. Och Edith är finsk, men hon känner inte att hon passar in i Helsingfors. Så hon flyttar till Stockholm för att läsa konst. Men när hon väl är där så känner hon att hon inte passar in där riktigt heller. Var hör hon hemma egentligen? Här har vi en grafisk roman eller en serieroman om hemlängtan, om att vara homosexuell och lite om finsk historia. Och den är väldigt snyggt tecknad och bara för bilderna så kan jag verkligen rekommendera den. Det är inte mycket text i den här serieboken, utan det är bilderna som får gestalta vad Edith är med om och vad hon känner. På ett sätt är det en poetisk bok och en ganska personlig bok, men Ester funderar också mycket på Finlands historia i den här boken. Hon funderar på hur det var att vara homosexuell då och nu, om ärvda trauman och det här med att befinna sig mellan två olika identiteter som kan kännas som två olika världar. Och så är det en del Tom och Finland med också, som ni kanske vet vem det är. Under 40- och 50-talet så blev han känd för sin väldigt, lite snuskiga, kan man säga, konst. Och Ester är väldigt inspirerad av Tom och Finland och det märks i hennes bilder tycker jag. Men han är faktiskt också med på ett litet hörn i en anekdot. Det här är en varm bok som också är ganska rolig och den har en del absurda inslag som jag tycker väldigt mycket om. Det hånglas med en spårvagn till exempel, det klivs över hav. Det är en väldigt fin bok tycker jag om drömmen och kampen lite. Att försöka hitta ett ställe och passa in på, ett hem. Och kanske också handlar det lite om att försöka hitta sig själv. Jem Biggin, dammsuga i mörker. Det här är en skruvad berättelse, en helt galen bok, en skröna, en rolig svart och rå roman om en städerskas äventyr. Städerskan heter Mona. Hon har haft en svår uppväxt med en missbrukande mamma som adopterade bort henne. Hon har en före detta pojkvän som hon kallar för Mr. Disgusting. Och hon har en låtsaskompis, Terry, som hon för ett ständigt inre samtal med. Mona och Terry har ofta olika åsikter om saker och ting. Mona går hem i folks hem och städar och hon upptäcker mörka hemligheter hos vanliga medelklassfamiljer. Ibland kikar hon in i deras kylskåp för att hitta ett och annat. Ibland tar hon på sig deras kläder och fotograferar sig själva i deras hemmiljö. Ja, Mona är nyfiken, gränslös men också mycket skör.
Och det här är en roman som handlar om livet, kärleken och konsten att hitta sig själv. Det är en av de mest originella romaner jag har läst i år. Och den är som en fett glänsande pärla bland dammtusarna. En mamma besöker en möbelaffär tillsammans med sina två vuxna söner. Hon sätter sig i en soffa och vägrar sen att resa sig. Varför? Vad hade du gjort? Kanske hade du först tänkt att hon skojade, sen blivit irriterad. Irritationen hade bytts mot oro som sen hade utvecklats till desperation. Det finns många föreställningar om hur man ska vara som mamma. Det viktigaste, även för ett vuxet barn, är kanske att mamma fortsätter vara som vanligt. Men nu skakas tillvaron i grunden av den absurda situationen som ska komma att utmana både relationer och invanda mönster. Gerhard Widborg har skrivit en både fullständigt skruvad och samtidigt djupt berörande bok om en mamma som väljer att göra det sista hon gör på sitt eget sätt. Här har vi Dagar utan slut av Sebastian Barry. Och det är en bok som kanske har allt. Peruker, bajonetter, whisky, krig, kärlek. Vi befinner oss i 1800-talets USA. Och under en buske i Missouri så träffas två unga föräldralösa pojkar. Och sen blir de liksom tillsammans. De blir bästa vänner men också ett kärlekspar. Och det är McNulty som smög ombord båten från Irland och tog sig hela vägen till USA. Och det är John Cole. Och vi följer med de här unga pojkarna. Och först när de är liksom unga och söta så får de faktiskt jobb på saloon. Där klär de ut sig i kvinnokläder och dansar med gruvarbetarna som behöver livas upp. Men när de börjar bli lite för manliga för att passera som söta tjejer så tar de värvning. Och då blir det genast mycket mörkare. De får vara med om slakt, köld, svält. Och sen bryter dessutom inbördeskriget ut. Och då blir det ännu värre. Den här boken skildrar alltså den här delen i USA på ett väldigt levande sätt tycker jag. För vi har liksom kriget och det här väldigt mörka, slakten av amerikanska urinvånarna. Men vi har också det här väldigt fina med liksom bergen och bufflarna och hästarna. Och även om det på många sätt är en bok om krig så handlar den också väldigt mycket om kärlek. Det finns liksom en värme som är väldigt fin. Dels i den här relationen mellan John Cole och McNulty. Men också får vi liksom lära känna de här människorna som de träffar på vägen. Och det är väldigt fina personporträtt tycker jag. Det är lite som en gammal äventyrsroman som man har gett lite mer djup skulle jag säga. Och det är en bok som handlar om Amerika och Irland. Men också mycket om identitet och historia. Det är en väldigt speciell bok helt enkelt. Den här boken har verkligen varit en snackis i år. Och har skrivits liksom om i allt från DN till The Guardian. Så om du vill läsa en bok som många pratar om och som dessutom är bra, läs den här. Thomas Tidholm, jordlöparens bok om natur, konst och människor. Det här är en underfundig, humoristisk, lättläst och alldeles ljuvlig bok om vårt förhållande till naturen och de små varelser som lever nära oss. Myror, skalbaggar, fläskängrar. Hur ser de på oss? Och hur liknar vi dem? Vad funderar de på? Och vilken är vår plats i naturen och i det stora sammanhanget? Vi har nog allesammans varit lite mer ute i naturen under det senaste året. Och med den här boken så kan vi reflektera och fördjupa vår upplevelse och se på oss själva ur ett annorlunda perspektiv och ett lite större sammanhang. Är du redo för något ruggigt?
Peter Fröberg Idling har i år kommit ut med Nidamörker. En rysare som utspelar sig på en så mytomspunnen plats som Gotland. Boken handlar om paret Simon och Jenny. De lever ett typiskt storstadsliv och är på väg upp i karriären. Men så förlorar Simon oväntat jobbet och hamnar i en djup kris. Men kanske är detta möjligheten han har väntat på. Chansen att få bygga sitt eget hus på Gotland. Utan att berätta för någon åker han själv till Gotland och köper en tomt för parets gemensamma sparpengar. Överraskningen blir som en chock för Jenny som först vägrar befatta sig med projektet. Kartan över tomten som Simon köpt, kallad Nidamörker, visar nämligen flera utmärkta fornlämningar och gravar. Men Simon åker till Gotland och bygget påbörjas. Samtidigt bestämmer sig Jenny för att försöka ta reda på mer om platsen för deras framtida hus. Och det visar sig att Nidamörker ruvar på mörka hemligheter. Här är vi mitt uppe i det svenska 1800-talet och vi möter Caesarea. Och Caesarea har fått sitt namn efter det väldigt ovanliga sättet hon har blivit född på, nämligen med kejsarsnitt. Det var doktor Eld som la det här snittet och förlöste henne. Sedan dog hennes mamma, tyvärr, som komplikationer av det här. Så doktor Eld tar an sig Caesarea och tar hand om henne. Men är verkligen ta hand om rätt ord? Ja, jag vet inte riktigt. För det han gör är att plocka med sig Caesarea och placera henne på sitt sommarresidens. Och själv åker han tillbaks in till stan där han bor med sin riktiga familj. Så på det här sommarresidenset så befinner sig Caesarea med mamsel Fanny, två pigor och en dräng. Och hon bor där lite som liksom en undangömd söt docka. Och hon får aldrig lämna sommarresidenset. Utan om hon ska ut och leka i trädgården så måste hon ha ett snöre runt midjan. Som är fäst antingen i huset eller i mamsel Fanny. Ibland så kommer doktor Eld på besök. Då har han med sig fina nya klänningar och kanske lite godis. Och då sätter han sig ner och berättar skapelseberättelsen för Caesarea. Som alltså är hur han skapade henne och gav henne liv när han plockade ur henne ur sin mammas mage. Och han lär också Caesarea att skriva. Det blir hennes uppgift att sitta och skriva ner allting som doktor Eld berättar om sina gynekologiska undersökningar och medicinska texter. Ibland så låter han henne också hålla höftbenet som han har kvar från Caesareas mamma som han sen stoppar ner i sin byrålåda. Men med tiden så växer ju Caesarea. Hon blir äldre, hon börjar snart lämna barndomen. Och vad händer egentligen då? Det här är en väldigt mörk och ganska obehaglig berättelse. Den handlar mycket om våld. Det här mjuka våldet som Caesarea utsätts för. Och det faktiska våld som också sker på det här sommarresidenset. Men mot andra. Hanna Nordenhög som har skrivit boken. Hon har liksom en poetisk stil men som också är ganska stram. Men den funkar väldigt bra i den här boken. För här ligger liksom obehaget och lurar hela tiden. I den här miljön som också är så himla fascinerande tycker jag. I den här 1800-talsresidenset där allting är liksom prydligt men också lite smutsigt och lite hotfullt. Det här är en väldigt spännande bok, också väldigt speciell. Roligt att läsa som ett tidsdokument. Men kan också läsa som bara en sjukt välskriven roman. Per Odensten, Glossarium. Det här är en roman som man kan beskriva som en djupdykning i mellanrummet mellan människan och språket. Huvudpersonen i romanen är Ina. Hon är 36 år och lärare. Hon är nyskild,
och bor tillsammans med sin mormor och sin 4-åriga dotter Mette. En dag så drabbas hon av en fruktansvärd katastrof. Hon får ett slaganfall, en stroke, som på ett ögonblick gör att hon mister sitt språk. Hon får afasi och även andra kroppsliga symptom som innebär att hon förlorar sitt jag helt enkelt. Hon vet inte vem hon är och hon kan inte uttrycka sig. Hennes kropp lyder henne inte. I boken så beskrivs hennes svåra väg tillbaka med rehabilitering, terapi, gruppboende innan hon är åtminstone nästan sig själv igen. När hon börjar bli lite bättre så börjar hon skriva på ett glossarium, en sorts ordbok över de förlorade orden. Och med hjälp av den och med musiken som också är en sorts språk så kan hon gå vidare. Per Odensten visar i den här boken hur mycket av människan som är just språk, som måste fångas in av språket för att vi ska kunna veta vilka vi är. Och hans eget språk i romanen är poetiskt, vackert och ibland helt lysande. Det här är en väldigt stillsamt berättad historia. Den är vemodig men inte sorglig. Den är behaglig att läsa och att fundera över. Och trots att det är en tragisk historia så är slutet ljust. Anamandorna, ögruppen mitt i Indiska oceanen, är den plats Shubhangi Swarup utgår ifrån när hon tecknar ett antal personers fascinerande levnadsöden. Vi lär bland andra känna ett nygift par. Han, en vetenskapsman besatt av träd. Hon, en matematiker som kan se och tala med kolonialherrars spöken. Resan går sen från Anamandorna in till indiska fastlandet och vidare till Burma tillsammans med hembiträdet Mary. Hon väntar tålmodigt på att hennes son, som hon övergav som bebis, ska frisläppas från fängelset så att hon får träffa honom igen. Vi får också möta sköldpaddan som efter sin död blir ett träd och ur trädet gör man en båt. På så vis kan hon fortsätta flyta på vågorna. Längtans latituder är en fantastiskt vacker och poetisk roman om historien, naturen och hur allt levande sammanlänkas till något större. Boken fick stor uppmärksamhet när den gavs ut i Indien och har vunnit flera litterära priser. Lumin, middag för sex. Det här är en roman av en kvinnlig kinesisk författare. En familjeberättelse om helt vanliga arbetare i ett slitet fabriksområde utanför en storstad. Tiden är 1990-tal. Su Qin har mist sin make och Dingbo Gangs fru har dött i cancer. De här två inleder ett förhållande och det involverar också deras fyra barn som är ungefär jämngamla med varandra. Varje lördagkväll äter de middag tillsammans. Och det är ju syftet då att de ska lära känna varandra och kanske bilda en ny familj. Men de är väldigt olika varandra. Så hur går det? Ja, det går inte så bra. Efter en tid bryts föräldrarnas relation. Men trots det så fortsätter de att påverka varandra, de här sex personerna. Det inleds vänskaps- och kärleksrelationer och deras vägar korsas under mer än 10 år framåt. Su Lumin skriver väldigt lättläst och underhållande. Hon är utomordentligt bra på att skildra detaljer, både i personers psykologi och i vardagens med olika miljöer. Och det här är en roman som många kinesiska läsare har älskat. Det finns också en populär film som är gjord på romanen. Och vad är det då familjerelationer egentligen handlar om? Ja, det formuleras av en av personerna i slutet av romanen. Att hålla varandra kära, det är det svåraste av allt.